Det är jag som är Lil Olof. Och jag är Sankt Hjort. Och tillsammans är vi helst på änglar. Ja, men det är bara kom med. Kom så ska vi visa det. Ja. Okej, så här då. Om ni kommer in. Så har vi då alla våra troféer. Vi har allting som vasar, tavlor. Ja, vi har även våra paradhuvudbonader. Uppradat snyggt för att liksom hålla koll på vad som finns liksom. Sen här då så har vi våra lila toppar och våra lila nederdelar. Och här har vi tingeling över och under det. Men alltså det heter de inte så. Men här har vi både lila över det och guldiga över det. Och sen här under har vi då underdelar. Lila guld. Det är enkelt att skilja på dem om man inte är färgblind liksom. Här har vi då reggae underdelar. Reggae överdelar. Ser ut som en klutt diarré. Men det är det som finns här. Här har vi finaste kvalitet. De här. Och det är viktigt att ha många, en för varje dag i veckan liksom. Här. Tingeling, huvudbonader. Viktigt som få att ha. Här då. Här har vi egna huvudbonader för de röda. Och här har vi de rosa. Är man med i teamet så har vi liksom all merch här. Om ni använder koden Sankt Hjort så kan ni få 15% rabatt. Här då har vi sen då handdukar. Och filtar, lite väskor som kan komma till väl användning. Sjukvårdsväska. Sen då, det är viktigt att inte vara uttorkad då. Så då har vi här kanske kan vi säga 16 stycken vattenflaskor. Som man kan svepa i sig under dagen då. Ja. Blir lite blöd Sankt Hjort. Ja, här sista raden här, det är ryggställningen liksom. Det är bra att ha. Här silådan, röda paraddräkt, vit paraddräkt. Vitt, det är ju min favorit, förstår du. Ja. Om ni vad vi ser. Och sen så här då, så har vi liksom lite paraddräkter, lite glitter. Här också, det är hallen. Här hänger man av sig skorna, förstår ni va? Så här har vi då första halvan. Men gud, kunde jag glömma. Här, Talang, var vi med i. Så det gick ju som det gick, så att säga. Sen har vi då karnevalen i Aalborg, 25 maj 2002. Det var den här tiden då man alltså var mest aktiva i det här sambagrupp, så att säga. Lille Olof, är det dags för dig att visa resten eller? Så det bästa med hela förrådet, det är ju de här grejerna här. Om du tittar noga så ska du se att det här är finaste hantverk. Fina lilla huvudbonader. Ser nästan ut som min, men inte lika flådig. I källaren nu ska du veta. Här kan man göra sin egen ryggställning så småningom. Det är det bästa som finns. Och sen så fortsätter vi uppåt. Här har vi fina lilla fjädrar. Och så här, man är ju lite kort så nu får man stå på knä. Nej, bara hemma. Här har vi mer fjädrar till egna dräkter. Och det längst upp då är paradfjädrar.
tycker vi riktigt bra här. Om vi vidare fortsätter hitåt så kan du se min favoritdel med hela den här läggan. Det är nämligen en Harman Kardon. Och den spelar jättehög, tung musik. Ungefär så här. Ja, men typ så. Kardonen, han stöds ju givetvis på den här stora lådan som innehåller år och traditioner i fjädrar. Sen har man en spegel här. Och där brukar jag kolla in mig lite snyggt så här och fixa sminket. Och speciellt de här, för de vänder sig ibland, förstår du. Och här har vi hela gänget. Från 97! Okej, nu är det dags för mig att visa det mest magiska med hela lägenheten. Och det är här i. Wow. Jag säger bara wow. Om du tittar här noga så kan du se att först så har vi lite huvudbonader som inte är klara. Sen så har vi alla de här strutsfjädrarna och många, många mer. Kolla på det här. Kolla. Och det fortsätter nedan. När jag tittar i den här lådan, då brukar jag alltid lyssna på Let's Get It On med Marvin Gaye. För att det är så jävla sexigt. Och så kan man fortsätta här. Västar för pojkarna. Men de skiter jag fullständigt i. Här är lite lågt med tak, förstår du. När man har en sån här fin beklädnad på skallen. Men här har vi Sverige. Representerar vårt hemland, vår nation, vår tro. Och sen efter det, de här, då skulle ju passa dig! Och sen det här längst bak, här är ju regnjackorna som det står Samba Sankt Olof på, så man vet vilka vi är. Sankt Hjort, kan du berätta vad som finns här på övervåningen? Du som är så lång! Ja, men absolut, det kan jag göra. Så här är det va, först och främst hattar. Otroligt viktiga. Alltså slagverke, hattar, ja, det är så det ska vara. Ja, sen så här har vi flaggor, som representerar vilka vi är liksom, våra nationer, våra förening, våra stolthet, så att säga. Ja, och sen så här då, har vi en så kallad ryggställning, påfågel, fjädrar har vi. Ja, och sen här borta då, alltså ett gamla vanliga liksom som man har en lik liksom. Ja, alltså vi ska ju nog gå och sova nu då. Vi ska upp till Bremen imorgon mitt och åka lida lite som man brukar göra. Ja. Men vi får ha det så bra. Nu ska vi gå och lägga oss. Hejdå! Hejdå! Men Sankt Hjort, jag kommer. Ja, kom då. God natt då.